Ja, då har vi haft en match igen. Och krattat har vi gjort. Och käkat blodapelsin. Saftigaste apelsinerna ever. Ja, det är de faktiskt. Ja. Nu ska vi bara tippa han som förstör fotbollen. Vad letar du efter? Vad är det för något du tar? Ja, men ta dem då. Ja, ta dem då. Du var ju och grävde där, såg jag alldeles nyss. Och nu då? Ja, är de där? Eller är de där? Jaha. Där är de, ja. Mm. Och så bita på lite rötter också. Kom, kan vi gå? Har du tid? Har du tid att följa med? Ja, du.